Ja, filma allt vad jag kan, vet du. Ja. Men du, Jenny, jag tror... Ja, men du, det får vi fundera på. Ta med den och lägg den här under vagnen så får vi väl fundera. Det är ju en bit trä, men det är ju färg på. Kan det då komma från naturen? Det kan man vara osäker på, ja. Kan jag... Ja, vad är det för material på det? Plast. Ja, det är det nog. Plast. Hårdplast, ja. Ja, ska vi gå vidare? Ja.